Han måste vara blind. Kolla, han har huvudet. Oh shit. Vad gör han? Kan vi inte zooma in på han? Och så handen. Det ser ut som en jogga längst till vänster. Ja, men det här säger de är snyggt. Kolla, vad snyggt här. Hur det hitler täcker, ser du?